Men det kostar det en blå att göra om en artefakt till blå. Jeps. Då kan han pumpa sin... Sonja, precis som man gjorde nu. Typ. Great minds think alike. Yes. Han är alltså en great mind, tänker du. Jag har höga tankar om honom. Ja, fast tänk med citationstecken. Ja, okej. Okay. Ja, i och för sig. Okej, okay, nu får han flying. Ja, okay. Ja, yeah. Jo, men han vill ha first strike, han kan få sig igenom våran skinn. Jeps. Våran germ, menar jag. Det är helt okej okay för mig, faktiskt. Jag tror fortfarande att vi har bättre press. Ja, det var väl inte allt med play på det här sättet. Nej. Jag tänker att han ska racea med en riktigt tungt. Ja, ja visst. Okej, den blir blå. Där skulle jag ju vilja att... Jaha, det var ju... Jaha, ska jag ja, ja, spela en artfakt. Den blir blå i OT, va? Ja. Precis. Då... Ah, nej, det är combat damage. Han kanske ska gå till main innan han kan spela sin nästa spel. Han sitter och klickar desperat på den utan att det händer något. Nu kommer något stort. Okej. Okay. 0-1 är indestructible. Vad i hela helvetet spelar man med den för? Ja, om man vill deffa mot stora killar som inte... flyger. Som inte trampa eller fly. Okej. Okay. Då är det frågan om man ska hålla på. Jag tror att... Ska man skippa wingsplicen och skjuta trespassen? Eller ska man skjuta scourgen? Eller ska man dubbelskjuta arkitekten? Kan vi dubbelskjuta? Ja, vi kan... Det kan vi. Vi kan ju faktiskt main... Betala för equipen. Ja, eller så kan vi flytta den rakt av med breastcoin. Om vi vill. Jaha, skinwingen är equipad. Mm. Och vi skulle kunna flytta skinwing till wingsplicer och få en till flygare. Alltså, vi har en flygare redan i skinwing förstås, men... Mm. Men en större. Det är det att vi gärna har en till kill. Eller två killar som kan bolla ett arbalest mellan sig. Men det där kan man ju lika gärna göra i OT och flytta och greja. Eller i hans tur eller sådär. Ja, men ska vi inte skjuta trespassen nu? Och sen när han går in och vill attackera igen så kan vi skjuta Scourgen. Kan vi göra faktiskt. Jag tror jag börjar med att kliva in med Golem. Alltså, än så länge har han inte spelat någon imponerande med arkitekten, men peppar inte. Ta i trä. Ja. Jag vill gärna spela som jag tycker en kvinnas könsorgan med arkitekten. Okej. Okay. Alltså, vad gör den egentligen för honom? Han får en 2-3 dags till myr. För vi kan ju svara med att equipa om och skjuta Wallskirch. Precis. Men ska vi kontra den, eller? Jaha, Tempest... Ja, jag ser inte vad han gör. Tempest Steel, ja. Alltså. Ja, den är fortfarande inte simpa. 2-3 indestructible inte simpa ner, men vi kanske... Men han kanske spelar fler gubbar som kan vara ett problem. Det är väl det. Eller så kommer man de gubbarna. Precis. Men ska vi ändå responskulta? Ja, det gör vi. Där. Och sikta på Volt Scourge då. Vi väntar på Trothgar. Ja,
Häftigt namn. Ja, sådär får man ju säga. Mats däremot. Mats, cool. Ultimate cool Trudel. Trothgar, not cool. Det är som Jägermeister-reklamen. Ja, just det. Ice cool. Ice cool. Nu gör vi reklam för Jägermeister här i livesändning. Okay, det gör vi. Så att om någon som jobbar på Jägermeister lyssnar på det här så... vi vill ha sponsorer. Ja, kanske till ett mikrofon, ett puffskydd. Ja, till exempel. Jag har faktiskt använt, när jag har sjungit i mic, jag har faktiskt testat den. Och då har jag använt en galge och trätt en gammal tomteluva på den. Ja. Och använt som puffskydd. Då så. Det var livet. Vill jag kontra en ändå? Alltså, eller så spelar vi Spinovich senare. Och... ja, om den blir för farlig. Så det kan, han kan väl få sin trötta. 2-3. 2-3. Oh, han kan bli 3-4. Woo! Och för first strike of flying. Dessutom. Och han tänkte så faktiskt. Precis så tänkte han. Det är okej. Ska han kliva in med honom? Gjört. Fegis. Han är på 9 liv för fan. Han måste deffa. Ja, fegt att deffa. Men om han deffar då kan jag sitta och deffa med Arbalest till exempel. Spela land, spela spine. Hur är det med Arbalest? Han kan skjuta och spela. Ja, visst. Han kan. Då kan jag sitta och deffa hur mycket han vill. Faktiskt. Kan jag känna. Frågan är nu, om man skulle kunna spela spine och förstöra Blade Opinions och sen kliva in med 6 flygande skada. Precis, och då är han nere på 3 och sen arbalesta de sista. Ja, precis. Det måste väl ändå vara en okej gameplan. Precis, nu är frågan om man vill istället bara arbalesta och lämna kontring uppe. Ja. Att vi vanligt liksom reguljär flyttar den till en skinwing. Ja. Och sen kan man i OT flytta den till golem. Då kommer vi igenom en 0 flying skada. Mm, precis. Men då satsar man på den planen istället. Eller så går vi in med... ja, precis. Ja, men hur mycket life... för det, ja, det är frågan om man vill lämna en stoic rebuttal uppe. Det är bara det liksom, ja. Jag tänker på. Man ska inte spela med kontningar för att då behöver man inte tänka på sig. Bra, bra. Men ska vi spela spine på Blade Opinion så köra på att... alltså det är ett extremt konstigt spine target, men... jo, men det är klart det är värt det. Eller? Ja, det som händer annars är att vi kan targeta den och så har den en 1-2. Han kan inte ens göra om den till. Om man inte kan förstöra här, jag läste den... det borde han ju varit intresserad av för länge sedan, kan jag tycka. Mm. Men då kan man lika gärna bara attackera med golem och hålla Screamwing tillbaka och flytta arbalesten till den. För att kunna skjuta. Men istället för att attackera, det är skitsamma liksom. Ja, men om vi spinar Blade Opinions och attackerar inför 6, då har han 3 liv kvar. Mm. Och då nästa runda då kan vi dubbel... ja. Sjukt vad mycket man tänker på. Men det är ju kul att ha alternativ. Det är alltid något. Sådär. Och. Ja. Och så kliver vi in med bara golem kanske. För om vi attackerar med den, då kommer vi behöva flytta arbalester till den. Och den kommer bli... eller behöver vi inte. Men... nej, jag attackerar med båda. Ja. Jag tänkte att man skulle flytta instant equipa istället och skjuta, men jag hugger som stucket. Det är helt onödigt. Ja, du menar att du ville skjuta någon gubbe eller så? Ja. Ja, eller ja, precis. Desperat skjuta något, men ja. Jag vet inte.
Nej, men jag tror att han ligger, han kan inte vara helt nöjd. Nej, Skyhelskog. Okej. Jups. Det är ju jättebra kort. Faktiskt. Och det är brått också. Så han får plus. Tror inte det hjälper om... Nej, nu kan han inte equippa sin... Han har en vit och den ska alltså rädda honom från arbalestdöden. Och han har inte Metalcraft för en... han kan tappa ner något med en sån här Metalcraft-plug. Jag ska inte flytta i OT i alla fall för det kvittar. Okej. Se om man fattar grejen än. Ja, men nej, jag hade ju... Han ville bara att vi skulle göra det. Ja. Så att vi tajmar ut lite tid. Okej. Är det något som man vill ha? Det var ju potentiella brädkort i snag. Jag tyckte inte han hade så mycket imponerande grejer. Det är kul att vi bara har avslöjat en gameplan för honom. För vi har faktiskt fler i leken. Vi har en hero. Och en sword. Och en Scarlet Serpent. Och kan man verkligen kalla Sword of Body Mind för en gameplan? Ja. Okej. Faktiskt, nästan. Men vi har en flygare. Runda 2 legionär, runda 3 Body Mind. Ja. Runda 4 equip. Jag har gjort det förr. Men, ja, men ska vi plocka ut en Miriam Spy och lägga in Whipsnack? Ja, bara för att testa en annan variant av leken.